härlig mat. Värmande och god. Du vill gärna att den ska vara mättande och full med nyttigheter. Här kommer ett recept på en fin grön fisksoppa där jag har gömt zucchinin och en del av ärtorna genom att mixa soppan innan jag har i fiskbitarna. Egentligen så kan man använda vilka grönsaker som helst som man har hemma. Och som barnen gillar förstås. Prova er fram tillsammans. Till det här behöver vi 2 medelstora zucchini skivade, 1 hackad gul lök, cirka 600 gram fisk i tärningar som ska vara 2x2 cm stora ungefär. Kan vara blandade sorter, till exempel torsk, kolja, lax och så vidare. 100 gram plus 100 gram gröna ärtor, kan ta dem från frysen. En fiskbuljongtärning eller grönsaksbuljongtärning. Cirka 100 gram kräftstjärtar, kokta, som finns på burk i lag, eller skalade räkor. 1 deciliter vispgrädde, cirka 2 matskedar hackad dill, 1/2 citron för att smaka av soppan, 1 matsked olivolja, 1 matsked smör, salt och peppar. Fräs löken i olivolja och smör tills den blir genomskinlig men inte bränd. Lägg ner den skivade zucchinin, 100 gram ärtor, det vill säga hälften av ärtorna, en fiskbuljongtärning och cirka 1/2 liter vatten. Låt koka upp och koka i ungefär 10 minuter på svag värme. Ta bort kastrullen från värmen och kör soppan slät med en stavmixer eller häll den i omgångar i en blender. Låt soppan koka upp och häll i grädden. Späd med mer vatten om det behövs för att få en önskad konsistens. Koka upp igen och lägg i fisken och ärtorna. Låt sjuda på svag värme i cirka 5 minuter. Lägg i den hackade dillen och kräftstjärtarna. Smaka av med pressad citronsaft, salt och peppar.